Täby stadsbyggnadspris 2020 tilldelas Nykander. Lobbyn flödar av ljus och bjuder in till möten och samvaro. Och en omsorg om detaljer som man sällan ser i kontorslokaler av denna sort. Grattis! Stadsbyggnadspriset är syfte till att bemärka och lyfta god arkitektur i Täby och god stadsbyggnadskonst. Det här projektet stack ut på det sättet att det är ganska oväntat. Det är en plats som är mot motorvägen, i en miljö där man inte är van att se byggnader med den här kvaliteten. När vi började från idé egentligen till slutförande så har vi alltid tänkt att det här ska vara en byggnad som kanske ska ligga 100 år på platsen. Så vi måste tänka hållbart, vi måste tänka tidlöst och kvalitet. Det här priset är ju ett sätt att både från kommunens sida lyfta fram vikten av goda struktur och stadsbyggnad men också involvera våra invånare i den processen.